Kjell Ödenheims minne, som också är finalen i den här delen av Krafts B-tränarserie. Ja, den vinner Borups Racing. Kenecki i sulken och här står Johan Anderberg. Grattis till er bägge två. Tackar. Ja, tack så mycket. Hur många gånger har du suttit i andra par utvändigt från 40 meters tillägg? I varje fall i dig. Jag tror du ska säga det. Sånt där fixar jag jämt. Ja, det gjorde jag gärna om det var så där. Men vi hade tur och lite felande hästar och ja, så blev det ju det. Och du kunde sitta kvar precis så länge som du ville. Ja, jag hade någon bra känsla när jag kom dit, så det var långt. Vad säger de? Borups Racing? Ja, det är en fin häst. Jag har aldrig förlorat med honom. Det låter det. Ja. Johan, grattis. Ja, tack så mycket. Vilken kusk du har. Ja, men han är obesegrad, så det är helt perfekt. Han får förtroendet igen om han vill. Mm, han var ju på Lunden för inte så länge sedan, ja. Ja, precis. Två raka på Lunden och så detta. Mm. Men du visste att hästen hade form, för han var ju trea senast här på V75. Ja, absolut. Jag har ju tyckt att han har haft bra form ganska länge nu. Ända sedan vi åkte över till Köpenhamn i slutet på september. Så att han håller jättefin form. Det var väl rätt skönt att stå och se loppet här när Kenecki hamnade där han gjorde. Ja, jag sa till min dotter varvet kvar att då vinner han idag igen, sa jag. Så att, det var du säker på? Ja, men det var hon som hörde på det, så att, då kunde jag vara säker. Vad händer nu med Borups Racing? Ja, vi funderar faktiskt på vintervila, men vi får väl fundera en gång till kanske. Sätt upp Kenecki så blir det väl en seger till? Ja, vi hoppas det, om man har tid. Stort grattis! Tack så mycket. Borups Racing som alltså plockar hem segern här i Kjell Ödenheims minne. Finalen i den här delen av Krafts B-tränarserie.